Men, sluta snacka. Hej och välkommen till en ny vlogg av mig, Pradip. Vi är just nu i Oslo och jag ligger ner på golvet av busstationen, bussterminalen, för att jag är trött. Och de är där. Vi försöker köpa biljett som vi kan inte... Kan inte liksom gå raka vägen tillbaka och raka vägen hit, utan vi håller alltid på att gå runt i cirklar och grejer och tar jättelång tid. Vi skulle egentligen vara här för OMG Oslo Moment Gathering 2018. Det är parkour och tricking som det handlar om. Men vi har gått typ hela dagen, så vi har missat en stor del av det. Men vi kommer hinna till parkour-tävlingen och tricking-tävlingen, hoppas jag. Och middagen. Verkar som att vi kommer tillbaka igen. Är det här tävlingen? Jag förstår ingenting. Jag fattar inte vad som händer. Vi filmar tricking battle istället! Om tillräckligt många människor kollar på det här så kommer det här vara en ny sport. Vi kommer definitivt testa det här. 1, 2, 3. Ja då! Shit! Ja. Nej. Igen. Vad säger du? Ska jag flippa mina hög? Ja, det är fan så hög. Nu ska vi fly Norge. För vi orkar inte med det här längre. Det var dyrt. Det har varit jätteförvirrande, jag kan inte ens prata just nu. Nej men nu ska vi till Sverige, oh jaha. Och om det är så att ni vill se vettigare edit på tricking battle eller massa coola tricking stuffs från Plan Zero, så klicka in på länken här till höger. Okej, vi är tillbaka till Linköping. Jag stinker skit.
jag behöver duscha. Så kom ihåg att likea min video, dela min video och subba på min kanal om du tycker det är något vettigt jag håller på med. Vilket har inte hänt den här helgen. Men i alla fall, så ses vi, mina ben, alldeles snart. Igen. Hoppas jag. Hej då. Vänta, va? Jag skulle inte dit. Yes. Lite, men ja, den där björnen kommer nog inte komma tillbaka på ett tag, för han måste hela sina sår. Han har tappat 20 tänder och 3 tår. Kojo, han som är med i Garrison, som är skitbra på tricka, han skadade sig förut, jag sa det. De bär ut honom. Hey! Cut! Ut vad du gör! Cut!